Han var 3-4 år blev det ju, så att vi fyller ju fan 60 här 31 oktober, så då blir det 56 år nu som jag redan bankat trummen. Men jag kommer ju från en liten trumfamilj, får man säga. Min morbror Roland startade Drifters en gång i tiden på 50-talet. Och min kusin Gunnar hade ett rock- och bluesband. Min mammas sida är från Karlsborg. Och jag fick hänga med på repen och sånt där. Och han introducerade mig, Gunnar då, kanske mer till bandet Cream och Jimi Hendrix, Stones och Beatles och så här.